Jag heter Anders Holm och jag har precis gjort klart en film som heter Sagan om Karl-Bertil Jonssons julafton. Min första stora biografupplevelse var 1970 när jag var 8 år i biografen Grand. När jag såg en film som fick mig att lyfta lite från biofåtöljen och den hette Pippi på de 7 haven. Jag kände väl kanske inte att jag skulle bli filmregissör då, men jag var helt besatt och upptagen av att fy 17 var härligt att kunna försvinna den hemska verkligheten till Södra havet i 100 minuter. Jag kom in i filmens värld genom ett misstag. Jag skulle åka in på en konsert när det var något hemskt band ifrån Halmstad som gjorde sin absolut första spelning i Stockholm och de hette Gyllene Tider och hade en hitlåt som sett på flickorna på TV2. Det fanns bara 2 kanaler på den tiden och vi var några killar som skulle åka in och titta på det töntiga bandet från Halmstad och så träffade jag någon på tunnelbanan och så tappade jag bort min biljett och så kom jag till den här konsertlokalen och så lyckades jag övertala dörrvakten att min biljett finns nog där inne hos mina kompisar. Så det gäller för mig att hitta de kompisarna så snabbt som möjligt innan dörrvakten kom och haffade mig igen. Det jag inte visste var att på samma konsertlokal så finns det en filmregissör som letar efter en person till en film och får se mig rusa omkring där och leta som tjuren Ferdinand på julafton. Och där har vi killen! Och så ringer hon mig, hon får mitt nummer och så, jag fattar ju ingenting film, och så ringer hon mig och jag får åka in och provfilma på ett filmkontor på Vallalavägen och de klär ut mig till tjej och sätter en kamera i ett fönster och så får jag antasta folk på gatan. Och i den sekunden så tror jag att, ja men det här ska jag nog tänka mig att hålla på och jobba med för då lurade jag människor och var inte mig själv. Och jag tycker att det är jättekul att hålla på så och överraska. Och jag kände att ja, det här är nog något jag skulle kunna hålla på med. Men kanske inte framförkomligt. Jag tror att de filmerna som man blir inspirerad av är precis som människor i vanliga andra yrken. De som följer när man växer upp. Så att jag började titta på de här barnfilmerna, alla Pippi-filmer och alla Emil-filmer och sen så övergick det till så här amerikanska stora komedier som en ding-ding-värld där folk gjorde vansinniga tokiga saker och sen så smalade intresset av och man blev lite Kurosawa, man blev lite filmklubbsaktig. Och så blev man lite småförälskad så man började älska Woody Allen-filmer. Och sen så blev man mogen och då hände någonting konstigt. För då började man plötsligt älska det här breda anslaget igen med de här stora amerikanska 80-talskomedierna. Som en snut i Hollywood och sådana här filmer. Och så jag har aldrig som filmregissör haft den här arthouse-delen i mig liksom. Så jag försökte definiera jag kan tycka otroligt pinsamt på filmfestivaler ibland för att jag inte riktigt nästan kan alla de här titlarna på alla Tarkovskis filmer och sånt och jag undrar, fan är det fel på mig, vad gillar jag egentligen och till slut så kom jag på att ja, men jag gillar ju berättelser, jag gillar starka berättelser. Och det kan vara en smal arthouse-film, men det kan också gå ända fram till Forrest Gump. Jakten på Sjöna skatten är fantastiska filmer. Min stora upplevelse är berättandet i 100 minuter, tror jag. Filmbranschen har liksom förändrats på senare år. Att som filmregissör så har man ofta 5-6 projekt samtidigt igång på något vis. Bara för att det är så många projekt som faller undan. Jag skulle gjort en film med Emma Watson som handlade om den första kvinnan 1926 som simmade över Engelska kanalen. Vi filmade några testfilmningar i Los Angeles, hade kul i en pool där, jag och Emma. Men så bestämde hon sig för att sluta filma. Så då blev den filmen inte av med mig och Emma. Vi connectade jättebra och då hade jag
träffat Annika Sukstorff på SF Studios som hade kommit med det här manuset, Karl-Bertil Jonsson, och då hade jag sagt nej och inte läst det för att jag skulle göra den här filmen, men när den inte blev av, då läste jag manuset för Karl-Bertil Jonsson och tyckte att det här var riktigt roligt, och då tackade jag ja till att göra det. Man tittar ofta på andra filmer när man gör en ny film, och oftast för att man ska tillsammans med filmbolaget, med fotografen, med skådespelarna, ja, men lite åt det här hållet, för att film är så bra att bild är så himla bra att kunna visa saker än att förklara saker via texten. Så att jag, Charles Dickens och Christmas Carol, och den var liksom grundläggande, men sen lite humor också, och då langade jag in Elf med Will Ferrell, vansinnigt rolig film. Men så behövde vi, hur fan ska filmen se ut? Och då gjorde Martin Scorsese en film som hette Hugo Cabret. Sen fanns det en film som jag hade i hemlighet också, som jag aldrig visade, men som jag själv tänkte på. Och den hette Fanny Alexander. En liten svensk film av en kille som heter Ingmar Bergman. När man gör film så är det faktiskt rätt bra att hitta personliga erfarenheter, så då kan man lättare regissera skådespelarna, och det är bra att hitta de sakerna innan man sätter igång. Så att jag tänkte på mig själv lite när jag själv var ung och försökte, det var liksom situationer där killarna, de elaka killarna, hade snott någon tjejs mössa, och då var jag den som försökte snå tillbaka och ge till den här tjejen, väldigt töntigt. När jag gjorde En man som heter Ove så tänkte jag mycket på mina föräldrar och hur de var innan de barn kommer förstöra hela deras kärleksfulla tillvaro. Och det var någonting som jag tog med mig när jag regisserade. Jag älskar bioformatet, och jag tror att biografer kommer för alltid att överleva, att sitta tillsammans och dela en upplevelse. Och ju mer mobiltelefoner och paddor vi har, desto viktigare och mer vilsamt kommer det vara inne på bion. Och om det är då en familjefilm, så då är ju barnen med. Då vet de att här ligger biografen. Och därför tycker jag att det är så himla viktigt att det satsas på familjefilmer. På filmer där hela familjen kan gå. Och när jag själv var litet barn så älskade jag att gå och titta på film med mamma och pappa. Och så satt jag och tjuvtittade på pappa. Och hade han inte somnat, då var filmen oftast väldigt bra. Så att SF Studios gör den här storsatsningen, där faktiskt filmen är väldigt påkostad, det tror jag är en otroligt viktig grej. Och det måste bara fortsätta. Det får inte stanna vid Karl-Bertil Jonsson. Det är en tradition som SF och Sverige faktiskt var duktiga på att göra. Och det tittar man bara på alla Pippo och Emil-filmer som idag är 50 år gamla. Så att det är en fröjd att vi kunna jobba på det här sättet som har gjort. Och att man verkligen kan se på duken att det är inte kattskit.